om man liksom får beröring och börjar kramas och pussas och sådana saker, då kickar det här igång. Och till exempel i en kyss, om en man kysser en kvinna, då överförs testosteron, vilket är tänkt att kicka igång kvinnans sexdrift. Så att, ja, kände du det tidigare? Mm. Jag bara kände, nu kör vi! Först satte ni rynkad panna och undrade till, ja, till ett ögon också. Ja. Och det kan jag förklara vad som nu kommer att hända. Ja, men jag blev lite generad. Ja, du ser här. Så det är lite adrenalin och några adrenalin. Golf spelar alltid bra. Ja, men precis. Åh, vad härligt. Den kan alltså komma tillbaks. Ja. Ja, men det gäller att jobba på den. Och fysiskt beröring. Ja, precis. Och sen lite mer salivutbyte i kyssen för att också testosteron ska över. Okej. Men det är bra. Som vi gör så här. Nu går vi vidare.